styrelsens ordförande, hallituksens puheenjohtaja, Kontenberg. Och tack för den här föreställningen. Välkomna alla hit till det här seminariet. Tervetuloa tähän seminaariin. Dabro. Pashalva. Alla känner till Klockrinketeatern. Ni har följt med vad den har gjort under åren. Men trots det tror jag att det skulle vara på sin plats att säga några ord om Klockrinketeaterns bakgrund. Och det tänkte jag göra nu. Klockrinketeatern perustettiin 90-luvun alkupuolella. Ja näissä tiloissa tämä teatteri on ollut vuodesta 1998. Tämän teatterin perustivat Kristin Ulsuuni ja Martin Kurtén. Kummatkin ovat täällä tänään. Mistä sitten tämä nimi? No, tämä nimi lähtee siitä produktiosta, jonka Kristin teki 90, jossa hän ohjasi, tuotti ja dramatisoi Harry Martinsonin Wegentin Klockrinken. Kristin on tehnyt tästä tai kirjoittanut tästä teatteri ei lehdessä, vaan yhteenvedossa toiminnasta 90-92. Ja koska se on musta niin hyvä, tämä osuus, jonka hän siitä on kirjoittanut, luen sen. Tämän esseen nimi oli Wegentilleen föreställning. Täytyy ottaa lasityksen. Min idé, det kan nog hända. Tack. Ja, tack. Min idé att göra teater av Harry Martinsons roman Vägen till Klockrike har både ideologiska och estetiska motiv. Den kommer sig både av behovet att lyfta fram en av våra största visionära poeter i Norden och av behovet att lyfta den negligerade skådespelarkonsten. Skenbart kunde dessa behov stå i konflikt med varandra eftersom det är litteraturen som ofta upptar livet av skådespelarkonsten. Men jag tror att det är när litteraturen hängs över skådespelaren som den skymmer honom. När han får ta den till sig berikar den, berikas av den och i sin tur berikar den. Vad händer då? Det var bland annat detta vi skulle undersöka i den grupp som jag samlade för ändamålet och med vilken jag tog ett steg vidare från improvisationer som bas för skådespelaruttrycket till att improvisationer som bas för dramaturgi. Och det här tycker jag på ett bra sätt sammanfattar egentligen idén med Klockrinketeatern. Det som teatern har strävat till och det som den har gjort under årens lopp. Nu med morbror Vanja så tar vi ett steg vidare. Vi går in på en ny domän var vi inte tidigare har varit. Hur har det här då blivit möjligt? Där tror jag nog att vi ska tacka Dan Henriksson som är den som har rott hela det här projektet i land. Han har för det första lyckats övertala maestron att komma hit och att han har kommit hit. Det är vi glada för. Spasiva Bolshoi. Men det gäller inte bara att få till stånd hela det här som sådant. Det gäller också att organisera finansieringen. Och det har inte heller varit alldeles. Vi är tacksamma för att Scenkonstkommissionen, men också Svenska Kulturfonden, har så aktivt bidragit till att vi fick det här hela paketet i land. Men ett skådespel utan publik är ju inte heller. Och därför är vi glada över att både Turun kaupunginteateri och Espoon kaupunginteateri har varit fördomsfria nog att gå med på att vi ska också uppträda där. Tack för det också. Och sen har vi naturligtvis hela ensemblen. Ni kommer att ha tuffa tider framför er. Er önskar jag lycka till. Och er alla andra som är här önskar jag nu välkomna. Tack.